fint du sitter. Ja, hej, hej, hej. Ja, det sitter du jättefint. Det sitter du jättefint. Är det... Ja. Är det kissen där borta? Är det kissen där borta? Vad fint du sitter, Ella. Ja, vad fint du sitter. Ja. Jättebra. Jättebra. Ja. Jättebra. Dittri, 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 dittri. Dittri. Fick den godkänt? Fick den godkänt?